är ert bästa tv-program? Full patte. Det är det som vi förenar, eller hur? Ja, ja. Du håller med mig, man? Ja, absolut. Vi är väldigt förtjusta i systrarna Kronlöf. Ja. Mm. Har ni någon favoritskådis, manlig och kvinnlig? Ja, Christine Meltzer. Ja. Är min absoluta favorit på kvinnosidan. Ja. Men där är det inte någon som sticker ut på samma sätt som Christine gör, tycker inte jag. Nej, jag håller med. Jag vet inte ens vilka det är faktiskt. Jo, Johan Pettersson. Johan Pettersson, ja, bra. Om ni fick välja vilken serie i hela världen, vilken skulle ni vilja vara med i? Åh! Det fanns en deckare på 70-talet som heter Kaz. Ja. Det var en förkortning av hans huvudrollen som spelade. Där han hette Martin Kaczynski, men den kallades för Kaz. Den skulle jag nominera. Ja, och jag vill vara med i Buffy the Vampire Slayer. Ja! Ah, intressant! Jag älskar den. Ah, nu ska vi gå ut. Åh! Oh, tack så jättemycket! Okej, ha det bra!